trykk har trykt, lika icke detta, tre styck lika. Det är tecken på det att okej, då lyckas genom YouTube. Så enkelt det är att finna ut om YouTube är bra eller inte. Men Bagetten, du passar på kanalen. Man säger stick och spis. Ja. Ja. Borde jag inte duscha kvar dag, du? Nej, för du bara masa. Då spiser vi för skött. Nej. Ja. Jo, för du bara masa. Alltid masa och krångla med när jag streamar. Det är så jävla irriterande. Nästa gång du masar på mig medan jag livestreamar, då får du spisa alene här. Är det förstått? Nej. För du gör det kvar jävlaste dag. Är det kvar jävlaste dag? Jo, det är nästan kvar dag. Bara för att jag säger att du ska få in i det för. Så sitter jag där, ser med en jävla roffa. Nej. Jag gidder inte att spisa med någon folk som driver bara och masar. Bara masing på dig. Det enaste du gör, och det enaste du flinkar till. Och jag smålar dig spörsmål på det slut. Det är inte åldern som betalar på hur gammal du faktiskt är. Det är hur gammal du faktiskt är i huvudet. Har du någon gång varit i avhör med politiet? Ja. Ja, okej. I mig och kun prata om kosepras. Och nu, det går an att ha ett litet mer normalt prat på en jävla Discord-kanal. Fortell mig, Kalla. Vad vill du prata om? Hvis du är över 20 år, för att vara helt kritisk, så tror jag du är fin klar att finna ut av det själv, än att sitta här och låta som att du är 15 år och bara ska snacka om koseprat och börja bli lite mer vuxen. Jag har aldrig varit ute på fest i hela mitt liv. Var på bowlingen.